Yeah, man, the Oh, Parker. I wanna be the Parker. Idiot. What? They're Parkinson. Kan vi kan vel ikke inn i et hus, jeg? Kan jeg få inntrykt skorsteinen? Hvis det er lenge. Fuck yeah, dude. Okay. Ah! Åh, du har fettla. Så vad kan vara det? Well, look at it. Ik. It tore shit, ja. Ja. What shit? Tore shit, ja. What the fuck? What? Is that? New guy? Oh, A new guy. New guy? you And guy. there's the hair! Oh shit. Gick runt om han. Oh Ja, en shit. creeper. En annan creeper. What the fuck? It just Kan du være det, new guy? Kan du være det? Hvordan er det man skriver? Hva er det nå? T. Guy? How are you? Someone! But we have been left. Hey, prove your love. Oh, fuck you, someone! Jag vet inte. Inte vad jag är. Okej, bro. Hvordan gjør jeg det her? Så let's... Hey, kom så ut! Like this? Wait, Asbjørn, you could give us a smoke face not there. Yeah, that duck face where showed us smoke face. Smoke Det är det. face. Duckface, smuckface. Så... Oh! Where's Bob? Bob came out Bob? before you. Bob the creeper. Bob the Creeper. Oh wait, they have some pickaxe. Det kommer jag man. Au. Hette det rattvävren? Inte Bob! Yeah! Jag visste. Bob the Creeper. Ja, vi lärde han väldigt jätte. He's a monster! So if he's your brother... Well, I'll bet you someone. That makes you a My monster. cousin. That makes you a monster! You're lucky we have our scary skins on. Är Oh, yeah. scary. Tur att det ska... Do it just to show how scary that. Inte scary ettikon. Oh. That's where he did. Good. Right. Okay, new guy. Ja. Kan få den. Faktiskt. Jag får bara ner Kom upp mig. en tjej, light that from date. Ja. Oh well, vet att det minsta new guy är levande. Det är inte att slå man. Ja. Det är du captain, du ska inte din team. Schade. Han är bara en new guy. Han är väl new guy. Oh, okay. Would you like that with the new guy? Did you see? Yeah! Yeah, of course! Yeah! Yeah! Alltså, with the navigator. Yeah! Yeah! Yeah, Yes, we did. of course, man. Alltså, jag ska stanna med sarkas. Scratching a sarcasm. Alltså. That smug face monstrosity! Hur ser det ett E på den här förresten? Huh? Ett E, ja just det, fälten. Reaktion. Jag brukar få hjälp dit. Smoke emergency. Smoke energy. What? That explains it. Insert sarcasm. Yeah. Smoke emergency. More Jag like största terraren. Klättrar bakt upp här. Twitter Spider-Manly. Och du hörde att bästa Spider-Manly. Ja, det är som Spider-Man fish runt av den stairs, hört?
Så säger jag därför jag mycket kunde ha shift. Vad man kör så säger Control, hold control. shift. Control! Nej, shift. Tisch. Jävligt uppe. Uppe, det är touch där, säkert. Är det B så Japan, bara ofta använder det. ha? Alltså, ja, du hör shift. Du är shift till control. Det. Vad Destiny? Han bär komma ner ifrån. Vet du vad Destiny? Nej, Ja, i Halo upp jag... Nej, i facial är på man. nej, nej, Levi. Hej på man. Show your love! Wait. Okay. Okej, jag kan switcha Move på aside, man. someone. Move aside. Step aside. I take large steps. Ja. I take love. Kan ni lägga ner i elden? Nej, typ. Skit! Hej! Jag får bara säga Anna! I'm okay. Hej dit! Touch! Ja. Hej. Hej Enderman. Okej, det... Here's my sword! Let go of it! Let go! Alright. Vad är han? Jag vet inte... Okej, katt... Yeah, shoot the pool Wait. Nope, Pina. Pessna. Vad ska det enaste som manglar i en sån här poolparty nu? Nej. Chicks. Oh! Puff! Alle bara sprang still. Welcome back, new guy. Welcome back. Sort you say? Thanks. Thanks. Det hos... Gör så nu? Kanske jag vet? Jag vet inte, jag kan flera världar så visar vi. Jag tror Ja. inte något annat något spännande. So you took the captain. Tjadda, va? Who's the Du captain? var the navigator. Ja, men du ska se hva jag ska agla färra. Jag vet. Vi måste checka att det är smoke duckface för clues. Clues för kvät. Det var så... Imposter. New guy. Late lane. Inte creeper. Right. Jag vet inte. Det är en Jag creeper. finner clues stål på mig. Jag vet inte att jag står på manker. Jag vet inte det. Jag vet inte. Jag vet inte.